Welcome back to the Stenson Fire Marshery and so YouTube mode there, cuz fast. Det var speciellt. Jag har alltid drömt om att göra Fire Marshery och Västholt nu och att så blir det en örn hela en kav ut. Ja, det är så speciellt men det har fått skott. Hur ser nog det distan där annars? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är nog så rotet allt ju. Att vi färra, vi rör oss färra ett säkert nog men jag vet inte vad jag ska säga. Jag lägger vara goda lojal. Det kan ju vara väl för det. Här var ganska snägga spel om det. Ej mest ganska sin distan. Jo, det vill säga, jag var till Mark Herman om distan som gjorde distan speciella. Oscar och Jocken var fantastiska och vi rör inte att göra det bästa så ta åt dem. Var det outjust där, visst vi fick straff så skulle du skjuta? Ja, det var det ja. Och hur fanns det? Jag vill inte bara se den in och så hugsa jag inte och så jobbade jag bara. Det var fantastiskt.